Vi bodde från början inne i stan i en lägenhet där vi trivdes jättebra egentligen. Men det här med att bo mitt i stadskärnan var inte riktigt någonting för oss. Utan vi kände att vi ville flytta ut utanför stan istället. Och då började vi leta hus och sen så insåg vi att vi kanske skulle köpa en tomt istället. Precis, och då kollade vi runt bland olika husleverantörer och fastnade ganska snabbt för Älvsbyhus. Det var jättefina hus och vi kunde få ett fast pris där allt ingick. Vi kom ju ganska snabbt överens om vilket område vi ville bygga hus i och började då åka runt i det här området och kolla efter tomt och hittade ju då en ganska omgående. Då kontaktade vi Älvsbyhus för att få se lite olika husmodeller och ja, vad som skulle passa oss helt enkelt. Vi var och kollade på visningshus som Älvsbyhus har och fastnade ganska snabbt för Edvard. För det var det största huset och den öppna planlösningen som gjorde att ja, valet var ganska enkelt till slut. I och med den öppna planlösningen i Edvard så har vi även haft möjlighet att bygga till ett extra sovrum här på undervåningen. Vilket har passat oss väldigt bra då vi ska få tillökning i familjen. Någonting som verkligen var häftigt att se var ju när huset monterades och modulerna kom levererade till tomten. Och man såg liksom på morgonen så var det bara en grund och sen på eftermiddagen så stod det ett färdigt hus. Det var verkligen någonting som man... Ja, det gick ju väldigt snabbt. Ja, det var verkligen. Som ett större Lego som sattes ihop och plötsligt hade vi ett hus att bo i. Ja. När vi byggde vårt hus så valde vi att lägga mycket fokus på köket och har därför valt en hel del av Älvsbyhus tillval i köket. Vi har då valt köksön, vi har valt skåpsluckor med en spegel. Vi valde lådfronter istället för skåp och vi valde ett vitvarupaket. Vi valde även till lite små tillval där spotlights i fönster var en sak. Sen något vi är väldigt nöjda med var den helglasade altandörren. För att vi kände ganska snabbt att vi kommer bygga en stor altan och lägga mycket krut på vår utemiljö. Vårt nästa stora projekt i vårt hus blir att inreda övervåningen och då har vi planerat att bygga ett öppet trapphus så att man får en luftig hall och väl på övervåningen så har vi pratat både om takkupor och eventuellt takfönster. Jag tror nog att det kommer att falla mer på plats när projektet väl drar igång. Vi är supernöjda med vårt val av hus så att vi har haft möjligheten att växa både som familj och som husägare.